Hej och välkomna tillbaka till min kanal och en ny vlogg. Jag har faktiskt en fråga till er. Jag har ju uppdaterat lite mer. Det har blivit ungefär 3 videos i veckan. Och jag undrar om ni föredrar det att jag vloggar en dag och det blir en vlogg och jag uppdaterar jämna 3 gånger i veckan. Eller om ni föredrar mindre uppdatering men kanske längre vloggar eller vad det är ni tycker om mest. För min del så funkar det mycket bättre att göra så som jag har gjort nu, för då vloggar jag en dag. Nästa dag så sätter jag mig och redigerar, så vloggar jag igen, sätter mig och redigerar. Det blir liksom lite lättare för mig, för att jag har väldigt svårt att göra samma saker för länge. För då tröttnar jag på det och kan inte göra det. Så jag tycker om när det så här skiftar lite från dag till dag med vad jag gör. Men jag vet inte om ni tycker att det liksom blir för korta vloggar. Eller om det är jobbigt att uppdatera så ofta, eller ja, vad ni nu tycker. Jag måste i alla fall planera lite för denna veckan, för att jag skulle egentligen gjort det igår, men det blir lite annat som jag gjorde och så blev jag inte riktigt klar med det jag skulle igår. Så jag behöver sätta mig och planera upp denna veckan lite, bara så att jag har ett hum om vad fan jag ska göra. Jag håller även på att se på en vlogg. Jag skulle ju egentligen idag ringa till inkassobolaget som hade skickat ett inkassokrav till mig angående vår hyreshöjning i vår förra lägenhet. Men jag tror inte att jag kommer behöva göra det, för att vi fick ett mail nu på morgonen från han från hyresgästföreningen som vi har haft kontakt med att de har bara skrivit att alla ni som fått felaktigt inkassokrav, fortsätt som ni gjort tidigare och betala den gamla hyran, så ska det komma en dementi angående inkassokravet under dagen. Jag antar att jag slipper ringa dit och vad heter det? Kommer inte på vad det heter. Men ja, skitsamma. Jag berättade ju det i förra vloggen, hela historien bakom. Men de hade ju tydligen haft en sån här överenskommelse med att de inte fick lov att skicka ut några inkassokrav under tiden som det liksom var en rättsprocess. Så har de gjort det ändå. Så det skulle vi bara skita i. Så det är skönt att vi till och med slipper klydda med det liksom. Jag ska baka bröd för att vi ska ha lök och purjolökssoppa. Nej, lök, purjolök och potatissoppa. Lär mig det i hemkunskapen, har varit den bästa soppan sedan dess typ. Men jag tänkte att jag skulle baka ett lantbröd till. Och det ska ju jäsa och ha sig, så jag tänker att jag får börja på det nu så att det är färdigt till när vi ska äta lunch. Kan du berätta någonting för mig? Ja? Vad är det med Selman? Vad är det med Selman? Lilla björnen? Är du bara själen? Jo. Nu är brödet färdigast. Vi ska se hur det ser ut. Öppnar här. Det har inte blivit jättemycket större, men ändå lite. Nu ska jag bara kolla receptet, vad det är jag ska göra.
Jag har bakat det här receptet flera gånger innan, det är från ICA. Jag kommer länka det i beskrivningen. Forma till en limpa och lägg på en smål bakplåt. Sen ska det jäsa igen i 30 minuter. Så då ska jag återgå till min redigering igen. Jag håller på att redigera vloggen som jag egentligen skulle bli klar med igår. Men jag blev nästan klar med den, men sen så mådde jag ganska dåligt på kvällen. Jag typ fick ont i örat och skit, så jag valde att gå och lägga mig istället. För det är inte så här jättebrådskande. Jag hinner med det idag. Hej Siri! Nissan? Hon är jättesur på mig. En sak som Siri hatar, det är när jag nyser. Alltså hon blir riktigt arg. Och om hon är i samma rum som jag när jag nyser, så sticker hon därifrån typ direkt. Hon hatar verkligen det. Och jag nös innan, när hon låg och sov i fåtöljen inne i kontoret. Och hon blev skitsur och gick. Så kan det vara. Så kan det vara. Det är ditt fel att jag nyser, det är din jävla peds. Jo. Det är runt 10 minuter kvar tills brödet har jäst färdigt. Men jag tänkte jag startar ugnen. Skulle vara på 200 grader. Och så ska jag även börja skala potatis och hacka lök och sånt här. Så att det är färdigt så jag kan slänga ihop soppan. Alltså det var så sjukt tråkigt, men vi hade ingen buljong. Grönsaksbuljongen var slut. Och det är liksom det som gör smaken på soppan. Kom här. Oh, hon här springer bara runt och skriker. Förpackningen var kvar, så jag läste på förpackningen vad det är för krydda i buljongen. Så har jag typ helt i det jag hade hemma. Så det blev inte riktigt så bra som det brukar bli. Men denna soppan är så himla enkel att göra och den är så sjukt god. Men det enda som smaksätter den är ju egentligen grönsaksbuljongen. Så det är lite tråkigt om man inte har det. Men den ska bara få koka tills potatisen har blivit mjuka och sen så kan man äta den. Jag ska försöka skriva receptet nere i beskrivningen också. Jag har inte det exakta receptet för att det står i min hemkunskapsbok. Och den har inte jag. Men alltså det var fläkten. Men alltså det är ett jättelätt recept att höfta liksom. Bara ta typ en hel purjolök, massa vanliga gul lök, skär upp så mycket potatis som man vill ha och så bara fylla på med vatten, så vattnig som man vill att soppan ska vara. Och detta är ju liksom ingen soppa som man mixar ihop, utan den ska vara med stora bitar i. Så verkligen jätteenkel soppa att bara slänga ihop. Jag vet inte hur många gånger jag har gjort den här jävla soppan. Och sen har vi brödet här i. Och ser inte så bra. Som håller på. Är snart klart. Det är faktiskt så att Sebbe ringde och bestred Audiclair fakturan för att han fick också ett inkassobrev idag. Så vi tänkte att det var lika bra. Så att vi har gjort rätt från vår sida i alla fall. Jag skiter. Jag har ju sett klart på Desperate Housewives nu, sett alla säsonger, såg det sista avsnittet igår. Så jag har börjat på en ny serie. Det är lite ovanligt av mig att kolla på serier, för jag brukar inte direkt göra det, för jag har inte så här tålamod till att titta på serier. Men nu när jag kollar på Desperate Housewives och sånt, så har jag inte direkt
Alltså jag har ju kollat samtidigt som jag har gjort annat. Som när jag typ har spelat Sims, har jag kollat Desperate Housewives. När jag sitter och gjort annat på datorn, att sitta samtidigt när jag lagar mat. Jag kollar extremt mycket på min mobil. Jag har liksom så här nästan 9 timmars skärmtid om dagen. För att jag oftast kollar på saker på mobilen samtidigt som jag gör annat. Men jag har börjat på Euphoria. Eftersom alla säger att den är jättebra. Så jag började säga på den. Jag är jättetrött. Jag hade typ velat sova efter middag. Appalachian sunrise meets my skin. Even with my eyes still closed, I can feel it coming. Golden, golden, I'll follow only golden, golden, golden. Jag ska faktiskt ta och duscha nu. För att jag behöver tvätta mitt hår. Och jag vill ändå att det ska hinna torka ganska mycket innan jag ska gå och lägga mig. Så att håret inte är helt dyngsurt i alla fall när jag lägger mig i sängen. Så jag ska bara ta i lite kokosolja som vanligt. Jag passar även på att använda min oljerengöring innan jag hoppar in i duschen. Så tvättar jag av allt smink i duschen. Och sen så rengör jag huden igen sen när jag kommer ut. Jag har fått sån jävla huvudvärk. Men vi har inga värktabletter. De är slut. Ser du typisk? Det känns som mitt huvud ska sprängas. Jag vet inte hur bra ni ser. Jag lyser på mig själv med mobilen. Men jag har jätteont i huvudet. Så jag behöver bara lägga mig i mörker här och överleva. Men jag hoppas i alla fall att ni har tyckt om den här vloggen. Ni får det så jättebra, så ses vi i nästa vlogg på min kanal. Hejdå.